Jag heter Ralf Larsson och jag är lagman här vid tingsrätten. Och förutom att vara domstolschef så anlitas jag ibland som särskild medlare. För det är det när man har ett mål som särskild medlare så ofta har man satt sig in i målet mycket bättre. Man har mer tid för parterna att diskutera målet, att prata om målet. Och man kan bena upp det på ett annat sätt. Alltså det är svårt att på förhand se om ett mål är lämpligt för särskild medling. Men efter den muntliga förberedelsen så brukar man se om det här kommer bli en tungrodd process med en stor mängd bevisning och liknande som gör att det kanske är lämpligt att nu gå över till en särskild medling istället. Medlaren kan behöva en 3-4 veckor på sig för att göra sitt arbete. Men det är klart att om man inte har lyckats nå den här överenskommelsen mellan parterna så har man tappat tempo motsvarande tid i domstolsprocessen. Men ärligt talat, jag har faktiskt aldrig varit med om att man inte lyckas med förlikning. Medling handlar mycket om psykologi. Att möta parterna, att lyssna på, ge tid att lyssna på dem och att prata deras språk. Det gäller också att prata om möjligheterna för dem att vinna processen. Och har de för chanser att vinna den här processen. Och också, att även om de skulle vinna så finns det ingen garanti för att de får några pengar. För det fall de skulle vinna den här processen. Jag använder mig av den så kallade Göteborgsmodellen. Det vill säga man går från ena rummet till det andra med partnern i varsitt rum. Och så diskuterar man olika möjligheter att träffa en överenskommelse. Och om man då lyckas med den här överenskommelsen så sätter vi oss ner tillsammans vid datorn. Och skriver ett förslag till ett avtal. Det här kan man få göra rätt många gånger innan man träffar får det rätta avtalet till stånd. Men efter det så skriver man ut avtalet och de skriver på våra två. Och så går de hem ganska nöjda. Som medlare så kan jag ställa mer konkreta frågor än i en muntlig förberedelse. Jag kan öppna upp positioner på ett annat sätt. Alltså. Jag är ensam i rummet med parten och det gör att parten och jag kan prata friare med varandra. Jag kan också komma med konkreta bud på ett sätt som man kanske inte gör riktigt i en muntlig förberedelse. Har parten tidigare haft en affärsrelation så kan man tänka sig att uppgörelsen innebär att de kan fortsätta med den relationen. Och det menar jag att det är en win-win-situation. Alltså många domare här på tingsrätten är bra på att förlika parterna i den muntliga förberedelsen. Men de lyckas naturligtvis inte alltid med det. Och vissa av de här målen är det bra om man kan använda sig av särskild medling. Men tyvärr så saknas det då idag medlare, va? Så vi behöver ha fler medlare. Och då tycker jag det är bra att det upprättas en förteckning med medlare. Det är det man håller på med just nu. Sen dessutom vill jag tillägga till att jag tycker det är bra om man använder sig av särskild medling i större omfattning än man har gjort hittills.